kanten bakom ett trä. Hör dem, kommer de ner bara? Ja, gör dem. Han ser dig, han ser dig. Ja, gör dem. På trappan. Jag bara, jag är. Jag kommer dö. Hello. Tack. Jag kikar upp honom bara. Akta över dig. Jag kommer dö igen, bitch. Hello. Ta den, ta den! Han dog av fall! Oh my god, va? Jag banan! Okay, jag banan, jag banan! Ta! Ät den och sen gör jag play igen! Jag har två. Har du match? Nej, nej, nej! Okay. Ät och sen hoppa upp! Ja, jag gör det. Jag fyller, jag äter, kan jag precis? Här! Hoppa upp! 155 manni, 155! Jag ser hoppa. Det är så mycket skott. Kämpa genom ett. Oh my god, han dog av fall! Oh my god, båda dog av fall! Darkus och Jarko är så dåliga, oh my god. Hur har de förlorat det där? No, no.